God morgon, god morgon och välkommen till Lasse Bengtsson och maskhusbil.se. Den här underbara morgonen. Idag är det väl, det måste vara fredag idag. Och vi har sovit en natt här nu på campingen vid Kimse. Sov underbart, väldigt svalare ute idag, eller i natt. Så kom värmen tillbaka, det ska bli 25, 30 dagar, 35 i morgon. Men härligt, härligt. Och det är bättre att sitta ute och kunna raka sig. Det är en underbar frihet när det är semester. Sen blir det frukost och sen ska vi utforska byn och gå till turistbyrån och så vidare. Så häng med när vi utforskar Kimse och Plen, tror byn heter, eller Prien heter det. Så häng med, idag ska vi få utforska. Så då var kaffet kokat. Jag vill ha Dolce Gusto, helt suverän margen. Och det finns ju kapslar både med gröns och ägg, så jag dricker själv då koffeinfritt kaffe Lungo. Och vatten hämtar mig direkt utanför husbilen här borta bredvid Vesna. Suveränt. Och mackor har gjort. Lokalt gott. Bondbröd. Åbasta. Salamiost. Kan inte bli något bättre så. Bra start. Och där borta i bakgrunden har vi, visst det, Alparna. Då är vi på väg att promenera in i centrum. Väldigt trafikerad väg. Och cyklar den här vägen är vi inte sugna på, men det finns en mindre väg med motion till som man kan ta om man ska cykla in till byggen. Men det är kul att gå. Så jag, även de vanliga husen så är typiskt bayerska överallt. Jättefett. Och dieselpriset idag, 1,65. Det har gått upp 10 cent sedan igår. En liten Edeka. Det finns en stor Edeka och en stor Revi en bit härifrån också som ska handla sen. När man har de centrala delarna, en bit bort här ska Rathausplats och Marktplats ligga. Vi får se vad man erbjuder i Prien. Och Prien heter det ju. Prien. Här är Rathausplats i alla fall. Där ser man inte ofta hemma. Äggautomater. Färska ägg. Vilka såsar och bland kurvresåsar och grejer. Dinget runt. Jag inte gilla. Där börjar ju våra absoluta centrum här inne, misstänker jag. Väldigt mycket trafik och väldigt mycket människor. Och de har en fin kyrka med lökkupoler som är så typiskt för Bayern. Och deras såna stora stång. Turistinformation till vänster. Då går vi dit. Den här majstången visar alla skrå som finns i byn. Bagaren och till och med jägaren och musikern och slaktaren och så vidare. Kan man se när man kommer till byn vilka yrken finns i den här byn? En jättegul liten marknad kommer fram till här. Fågelvilt, fisk, körvost. Det brukar finnas marknader. Åh, basta. Underbart gott. Finns på Lidl att köpa ibland. Eller man köper här det är äkta vara. Hemmalävet. Och det är tydligen tid för byrå och körsbär just nu. Fortfarande hallon också, fina grönsaker här. 100 kilot. Bort vid bagaren. Ihr Familienbäckerei aus Prien am Chiemsee. Hur mysigt som helst. Och så hittar jag direkt till turistbyrån som ligger här längs den trafikerade gatan. Och direkt hittar en intressant sak. Waldfest Atzing heute. Kan man ta sig dit så vill jag verkligen dit. Det är alltså klassisk utledda i sina folkdräkter och alpronsmusik och grillar och öl. Och dit ska vi. Och frågan är hur tar vi oss dit?
Ja, ni vet ju att jag är svag för kyrkor. Alltid kul att gå in i kyrkor och känna stämningen. Och i Bayern, de är kända för att vara så riktigt över mycket av allting. Och det var det också. Kolla här. Helt underbar kyrka. En tomat. Då blir jag sugen. Och så kör vi. Det var gott. Efter besöket i kyrkan blev herr Bengtsson törstig. Och titta här. Slottsbryggeriet. Chansa på det kan finnas öl här. Ja, ja. Olala. Ja, det verkar vara klimat. Olala. Då är aftonens äventyr bokat. Vi ska åka på en valtfest uppe i skogarna. Lite bajersk som sagt med musik och underhållning och dans och mat och dryck. Sen tar vi en tysk Uber dit som heter Rosi som man kan beställa. Härligt. Så tar kyrkan och kling på det. Skål på dig, sa han. Från Prien centrum ner till havet, eller sjön menar jag, Kimse, går det ett häftigt gammalt ångtåg. Det ska vi ta i helgen, tänkte vi. Det är inget högkraftighetståg. Man går ju snabbare. Och det är 1,5 kilometer ner bara. Häftigt är det. Kinsebar. Promenerar istället ner till sjön. Vi vandrar vidare nu ner mot sjön. Bara njuter av liksom vägen, landskapet, huset, grönskan. Vi misstänker starkt att det regnar en hel del här. Det kommer en del åskurar för det är väldigt, väldigt grönt här. Allting verkar drivas. Vi blommor både här och där. Nu visar jag fram igen. Otroligt tjusiga blommor. Och nu slutar neråt. Det innebär att vi nu är på väg ner mot sjön. Mot Tysklands tredje största sjö. Kimsee. Det är alltså ångtåget det väntar. Det är inget ångtåg detta inte. Det är motordrivet. Vi är framme vid Kimsee. Oj, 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 vad härligt. Och restaurang och givetvis en massa små hotell. Kolla, kolla, kolla. Hyra en båt kostar 24 euro för en timme. Så
kanske jag övertalar västen till att jag är sjövarm. Sen till med glaciärer och snö på topparna. Fårhals. Helt ok priser alltså. Det var från 19 euro per timme. Flyget var lite större. Då var det dags för lite lunch. Bord här borta i lagom mycket skugga. Vilket smakar det här? Ska vi kalla vanilla? Nej, det var. En flicka leder av oss, det ser man inte ofta hemma. Det är bara ångtåg de har. De har sådana här ångdriven julångare. De går upp till ön här i Kimse. Det är så vackert och så romantiskt. Guten Appetit, danke schön. Är man i Bayern ska man äta Weisswurst mit Brezel. Kolla Brezeln. Och kolla Weisswursten. Och det är en buljong ju. Ja. Wow. Och här har också någon buljongsoppa med ostknödel, va? Och lök. Gräslök. Underbar. Ja. Nu ska vi fortsätta. Och så finns det en gång närbild. Kolla. Weisswurst och öl. Utsikt över Alperna. Och där bryter vi för dagen. Ikväll blir det fest ute i skogen. En riktig bayersk fest. Så häng med nästa avsnitt. Där blir det redigt. Dunka, bunka, bunka.